Tjena videobloggen. Jag är Laura här. Vad fan var det? Hitler. Hitler. Okej. Doktor! Ska vi köra sånt? Okej. Tyst. Ja, måste med sånt. Kan du vara lite tyst? Okej. Kan du vara lite tyst? Okej. Sen. Jag måste ta ur. Laura, čaj, to bomo nič mir mami. Oj, med šiše pa štišen gott. Jag vet, jag tänkte på det också. Mer än inte gott. Mer än inte gott. Och du kanske att sjung. Mara förstånd. Mamma, är du beredd? Vänta, du ska... Den Smith kukla. Aggressiv du är. Du kan vara någon gång snäll. Ja, du kan snäll nästa video. Det är dom. Det är inte på skoj. Vänta, checka med sånt lite. Jag planerar lite som min mamma och det synd, jag har pengar, de ska åka tillsammans. Hon på en kretrupp. Okej, jag bara hjälper. Okej, vi tar vi klipper sen. Okej, men det var roligt på den. Okej, jag får... Kan inte åka. Hej, vad är det? Hon hade den in i blodet för en gång. Han sa att hon var hård. Ingenting att göra. Nästa fråga. Det kan jag inte